Kära vänner, välkommen till Hjälbys kök, Sven här. Idag har jag tänkt att göra fläsklägg med rotmos. Och vi får börja en dag innan och jag ska göra sous-vide-lagad fläsklägg. Då behöver man då en vakuumpåse, en vakuumpackare, en bit kött, fläsklägg och en sån här apparat sous-vide och en stor kastrull. Här har jag då 1,5 kilo rimmat fläsklägg som jag ska placera och stoppa i den här vakuumpåsen. En vakuumpackare behöver man. Så trycker vi då på knappen här. Och vad då som händer är att all luften går ur påsen. Ja, det blir ju så här. Och förseglar. Så, nu är det klart. Här har vi fläsklägget vakuumpackat. Ska vi förbereda sous-viden. Ett galler som kastrullen ska stå på. Och nu har jag tagit till mig ett rejält stort, en rejäl kastrull. Ja, det är ju mest för att sous-viden ska få plats och stå där, cirkulatorn. Tänkte då skruva fast den här mackapären på kastrullen. Så någonting i med köttbiten som ligger i sin vakuumpåse och det är viktigt att inte cirkulatorn röret upp och så vidare rör vi i påsen. Och då ska vi fylla på med vatten. Och det lär ju gå ett par liter och jag tänker så här. Inte för kallt vatten, inte för varmt. Någonstans runt, ja. Fingervarmt, strax under 25-30 grader. Man kan ju flytta kastrullen till vasken. Det skulle gått betydligt snabbare. Och då gör jag väl det. Vatten, köttbit i påse och sous-viden på plats. Strömmen ska kopplas på. Vi ska ställa in tid och temperatur. Så, nu ska vi se här. Jag sa 68 grader. Vattnet håller just nu 31. Ställer vi då tills den visar 68 grader på displayen. Ja, tid.
Ja, det var ju då 18 timmar, men jag tänker sätta den på 24. Ja, 24 timmar. Ja. Och då kör vi. När sovidierna då kom, fått upp vattnet i rätt temperatur 68, så börjar tiden räkna ner. Så vi bara låter det stå. Och imorgon någonstans vid 15-16 tiden är då köttet klart. Fläsklägget har nu gått i 25 timmar. Jag tänker låta den gå en timme till. Och jag tänkte ge mig på då rotmosen. Här har jag då skalat morötter, kålrot, lagt dem i blöt. Och sist ska då i lite potatis också. På spisen här står vatten, hoppas det blir varmt. Vi ska då ta i lite salt, ett lagerblad, lite vitpeppar och kryddpepparkorn då, cirka 8 stycken av vardera. Och för att slippa då ha bladet lite varstans, kanske i maten äta då, så har jag en tesil här. Man får då i sig knäcka lagerbladet ett par gånger, lägger i det här. Och i med pepparkornen. Fiffigt, va? Häll av vattnet från kålrötter, morötter. Ungefär 1,5-2 matskedar salt i. Kan då ta i grönsakerna här i det heta vattnet. Och även i med tesilen med kryddpepparkorn, vitpepparkorn och lagerblad. 2 stycken lagerblad i det. Så. Ska vi börja med det här, så koka i cirka 30 minuter innan vi lägger i potatisen. Nu har kålrötterna och morötterna kokat en stund, så jag ska lägga i 2 stycken grönsaksbuljongstärningar i det kokande vattnet. Och då ska jag hälla i potatisbitarna ihop med kålrötter och morötter. Hälla av vattnet. Åtminstone 20-25 minuter till bör det koka. Så vi sätter det. Då har kålrötter, morötter och potatis kokat klart. Så det är rätt mycket vätska här, så det kan ju inte gå åt alltihopa. Med hjälp av en hålslev ska jag då ta upp rotsakerna och lägga en bunke. Och här har vi då kryddorna, lägger vi där. Riktigt all buljong lär jag inte behöva, så ja, liter kan jag väl spara. Så jag häller upp då 1 liter i en tillbringare.
Och för säkerhets skull så tar jag en halv liter till här. Så det är en och en halv liter vätska. Vill jag ju inte behöva all. Så, och resterande häller vi ut. Kan låta lite slösigt, men nu är det så. I med grönsakerna. I med kålrötter, morötter och potatis tillbaka i kastrullen. Och då ska vi då stöta det här. Jag börjar med att hälla i de 5 dl av buljongen. I med lite flytande margarin. Det ska vara lite bitar i rotmosen. Och börja med smaka av. Lite vitpeppar. Och en liten aning gnutta sirap i. Men bara lite grann för sötmans skull. Salt. Och så provsmaka. Lite mer vitpeppar. Så någonting ska vi se här. Så någonting. Rotmosen är klar. Då ska jag ta hand om fläsklägget som har då gått i 26 timmar i 68 grader. Så den ska vara väldigt saftig och fin, slow-cooked. Med hjälp av då sous vide. Rotmosen ställer jag åt sidan. Så ska jag då plocka upp köttet ur sitt vattenbad här. Väldigt spännande. Helt otroligt. Men ska vi se här. Vi lägger upp hela fläskläget här.
Vi har lite buljong. Lite buljong ska då hälla i här i rotmosen. Bara lite grann för smakens skull. Kan inte bli bättre än vad det är. Ja, då är middagen klar. Då ska vi lägga upp här. Vi behöver lite rotmos. Och fläsklägg. Och så vill jag ju liksom ha lite senap också. Så vi tar en klutt här. Så låt mig presentera. Hemmagjord rotmos, slowcooked, sous vide, fläsklägg, 26 timmar och resultatet är här. Det är helt otroligt. Tack för att du tittar på min kanal. Jag hoppas att du inspirerat dig att laga hemmagjord rotmos och fläsklägg. Gilla gärna, kommentera gärna. Det finns en liten ikon man kan klicka på nere i ena hörnet är röd. Bara gör det. Ta även klockan då sidan om så får ni avisering om nya klipp. Raka vägen ner i e-mailboxen så fort jag laddar upp. Får ni ha det. Tja!